Jag ska bara säga det nu att ja, ståljobbaren, alltså han som har byggt stålsnubben, vad ska jag säga, stålmannen, kan vi säga. Jag brukar skämta lite grann så här vid byggjobbet, så ja, han har ju varit där och plåtat ihop här lite grann. Stålat ihop då kanske man ska säga. Eller ja, det är plåt kanske. Men då är ju mitt cementfundament då lite off. Så alltså, jag måste ju göra om det som kom fram till. Ja, det är ju tufft så här, livet som människa i allmänhet faktiskt skulle säga. Ja, tack. Ja, tjenare, sitter lite grann och tagit en dusch och sådär va. Man måste duscha då när man håller på att jobba mycket med cement. Kan ju fastna annars till exempel. Ja, jag har ett problem. Nu har jag byggt om hela fundamentet och flyttat det lite grann här. Det är massor med kärror och grejer här för nyss. Låtsas vi. Ja, nu är det ju så. Då är det alltså en grej då som inte samarbetar med mig. Ja, helt fantastiskt. Alltså man fixar allt. Tycker man, men nej då. Ja, men jag ska gå och köra lite mat va, men här, nu har jag byggt en del. Jag tänkte att det kan vara bra om det är enkelt att komma upp här. Och så kan man ta lite promenad runt här så va, så kan man gå ner här i buskarna. Det är trevligt och mysigt. Ja, så har jag inte inrett det här alls liksom, och så el och sånt. Ska jag ringa ett samtal här, ska jag fixa lite el. Men jag har ju byggt en till våning så att säga. Jag vill också ett stegar till då, så att man kan komma upp från den här sidan också. Gör det lätt tillgängligt. Den här våningen har bara en steg än så länge, men trappa, det är ingen steg, trappa heter det på fackspråk. Ja, precis. Det här blir intressant, för jag vet inte hur jag ska fixa den här skarven med resten av taket sen. Är det jag? Ja, jag har ju glasögon på mig. Titta vad jag har gjort. Vad har jag gjort för att? Titta här. Ja, jag glömde ju alltså att spara sist jag byggde. Så nu har jag gjort om det hela den här. Och jag måste säga att jag gjorde det mycket bättre den här gången. För nu sitter liksom golvet fast ihop med det här golvet. Vilket inte gjorde förra gången. Jag har inte gjort någon inredning då va? Jag har inte gjort någon inredning, jag måste ju vara den hantverkare. Jag har inte gjort någon inredning, men det är sånt som kommer senare va. Man måste ju böja plåt va, när man håller på. Här har vi gjort lite inredning faktiskt, ser jag. Tagit in en radio. Bra grejer. Stegarna placerade på ett väldigt strategiskt sätt. Och här har jag faktiskt satt en liten rolig kanon. Tyckte jag var kanon. Sen har vi då lite försvarspositioner här. Har man väldigt bra läge då. Plockar man bort det här trädet så blir det ännu bättre såklart. Men jag tror inte det behövs, utan det är mer åt det här hållet som fokuset kommer ligga. Kanske att det dyker upp någon liten jobbig typ här i buskarna. Men då kan man då alltså sätta dit en av settlerna framöver här. Och här har vi då fronten, det kan vara så att det kommer lite fiender på den här vägen och upp mot Sanctuary. Då har vi två stycken poster här. Känns väldigt stabilt. Och även här då, om det är någon som har råkat komma in på området, så har vi en stabil situation för det. Och sen har vi då satt ut några turrets här också då. En flagga, flaggstång, och börja dra lite el. Jag var och snackade med elkillen här. Så elen är dragen liksom. Ja. Elen är dragen. Då kan vi titta här då lite grann på vårt bygge än så länge. Det är ju inte så vackert, men å andra sidan säger inte jag det heller. Så att oj, jag håller på att dö. Så bra. Så här ser det ut.
vad händer nu liksom? Ja. Så är det. Nu ska jag gå ut på lite äventyr. Tjabba. Han är inte ensam däremot. Vad gör jag här utan mina kompisar undrar jag? Alltså. Så dog hela spelet. Så gör vi. Ja, jo, jag förstår att jag har det. Med huvudet. Det är ganska svårt det här stället. My brain and I. Hello, mermaid. Hey, okay, I call my own superstore. It's really interesting. You can also count in cigarettes. So, we're going to go on. It's 10 penny buff. Det ser bra ut i den här musiken. You need a name. I call you Sparky. Det är så äckligt ful. Ah, är Sparky med mig nu? Äcklig hund. Sparky. Oh. Jag har lite dricka här. Thank you.
Scared, huh? You should be. Kom igen nu då. Yes! Who? This better be a plan.